Det här är frukost, men jag har inte käkat. Här har vi det. Åh, kom igen, Björn! Ey, vad gott det var! Det var en vanlig cheeseburg. Vi har fyra börjar, som vidare kagge. One, two. Vi snackar här, va? En tumme upp! Kom igen. All right, då välkommen till videon. Jag kommer som att fett under. All right. Den här dagen har jag längtat till fett länge. För idag släpper jag min egna burgare igen faktiskt på BAM. Kom dit och käka igen, för den är jävligt nice, tror jag, men den kommer ju... Skitsamma, idag ska jag göra en grej, det kommer bli fett kul. Och jag har tänkt på att göra det här, alltså riktigt länge också. Men jag har tänkt så här, det är typ som en calorie challenge. Har du tänkt på det idag? Det är som en calorie challenge. Typ? Eller alltså, det är en liten egen twist på det. Det vi ska göra idag, vi ska äta en hamburgare varje timme i 12 timmar. Tror du jag kommer klara? Ja. Vi ska käka en hamburgare varje timme i 12 timmar. Och jag tänker så här, det blir typ som en kalorier så här. Alltså, varje hamburgare har ju nästan typ 1000 kalorier i sig. Nej, inte riktigt kanske. Men det, alltså, det blir lätt över 1000 kalorier. Det är sjukt galet. Alltså jag tänker så här, vi ska gymma och grejer, vi ska allt möjligt idag. Vi ska käka min hamburgare en kanske någon timme. En annan hamburgare en annan timme. Alltså vi ska bara käka hamburgare hela dagen. Jag har inte käkat någonting nu. Klockan är 12 och jag äter käk. Någonting. Jag är fan sjuk i huvudet alltså. All right, så klockan är 12.03 nu, även om man ser det. Okej. Klockan är 12.03 nu, jag tänkte säga, jag börjar vid 12, alltså nu. Jag ska käka en hamburgare nu, och så slutar jag 12.00 i natt. Alltså 00.00. Så jag ska käka en hamburgare då, varje timme, tills 12-slaget. Tror ni jag klarar det? Jag måste klara det här. Och jag ska liksom kunna gymma och grejer på vägen. Ja, det kommer fett nice. Så det jag vill att ni gör nu, det är att ni likar den här videon, pausa videon, lämna en prenumerant. Alltså, subscribe på kanalen om ni inte redan gör det. Alltså, jag ser på min statistik att jag mycket. Då är det såhär 54% subscriber inte, vad gör ni? Det här är ingen sagt innan, eller hur? Jag är absolut den första. Ja, verkligen. Nej, men helt ärligt, om prenumerantgrejen är röd, då är det att du trycker på den så att det blir grå, vit, eller vad fan det blir. Den här färgen ska det bli. Skitsamma, jag ska sluta babbla. Jag släpper min egna burgare. Pappa öppnade för typ så här en timme sen, tror jag, någonting. Vi ska dit. Käka början, har du fett nice? En börjar varje timme i 12 timmar, det här kommer fett nice. Lämna en like och nu fucking kör vi. Bam! Jävlar, motto! Hej, tack som fan. Tack som fan. Jag ska käka en hamburgare varje timme i 12 timmar då. Alltså 12 hamburgare bara då. Tror ni jag kommer klara det? Ja, ni tror det? Alltså vet, jag och hamburgare, vi går ju hand i hand liksom. Det är som handen i handsken, förstår ni? Nej, ingen fattar. Det här är frukost, men jag har inte käkat någonting sen klockan 7 igår på kvällen. All right, sitter inne på BAP nu och vi har beställt 2 veteburgare. En till dig Daniel, en till mig. Och alltså grejen är så här, jag tänker typ så här, varje timme jag ska käka en burgare. Det blir jobbigt om jag ska käka liksom, vad är den här? Den ligger på 200 gram. Det blir jobbigt om jag ska käka 200 grams burgare varje timme. Så jag tänker så här, vissa timmar kommer jag köra en 100 grams burgare. Men eftersom det är invigning av min burgare idag, jag är fett hungrig, jag inte käkar några frulle, så blir det fan en dunderburgare nu. Den bästa burgaren om man säger så faktiskt. Sen har vi några konungar här, grabbar. Det kommer in 2 konungar här, de säljer in min burgare. Ser ni fram emot den eller? Ja, det verkar vara jävligt smarrigt. Ja, det är nice. Det ska bli jävligt kul och jag är så jävla hungrig. Klockan är 12.27 nu. Så det är så här, jag vet inte riktigt. Jag kommer nog få köra till 00.30 i natt istället. För det tog mycket längre tid än vad jag förväntade mig här. Men det är skitsamma, det är bara 30 minuters skillnad. Jag ska käka 12 burgare i alla fall på 12 timmar. Det är det som är målet. Jag har inte käkat någonting nu på extremt läge. Fan, jag är hungrig alltså. Namnet är Love här. Jag står med Love och han ska testa min burgare. Jag vill veta en ärlig recension om burgaren helt enkelt. Vi smäller i en tugga. Hoppas han gillar allt på det. Ja, det är bra. Det är en bra tugga. Det är fina aromer. Det är fina aromer. Ja. Nej, men det är kul att höra. Hur var början? Riktigt bra. Ja, det är kolla hoodie. Nej, det är fan din hoodie. Oh, ja, det är min. Det var riktigt bra alltså. Vad tyckte du då? Jättegott. Det var jättegott. Ja, men bra. Fan kul att höra. Alltså han är min hoodie på sig allting. Kolla, jag också min. Fast det här är inte samma. Det är nästan samma. Like på den. Testade min i min förra början? Nej, det gjorde inte det. Okej. Okay. Jag säger så här, de som har testat den andra och den här, de säger att den här är bättre. Men jag vill att ni ger en ärlig recension sen. Så ni kan antingen snacka med mig här eller dra iväg ett Instagram direct message och skriva. Ja, just det. Jag ska käka en hamburgare varje timme i 12 timmar då. Kommer jag klara det? 12 timmar. Ja, vi fixar det. Okej, jag fixar det. Burgaren har anlänt och många kanske inte vet vad det är, för senaste videon så blurrade jag ut burgaren. Det fick inte se det så ut. Så här ser den då ut. Man får en fin liten kartong här. Nu tog jag bara burgaren också. Sen öppnar man upp den. Så vrider man lite på den också. Och här har vi den. Och vad befinner sig i den här skönheten? Det är då truffelmajonnäs. Vi har avokadoröra. Vi har 2 cheddarost. Vi har 2
100 gram kött, vilket blir 200 gram kött i början. Vi har inlagd rödlök och ja, det är väl det. Har jag missat någonting nu? Bacon, just det, det viktiga. Nej, det är, jag är så jävla hungrig. Nu kör vi. Första början. Vi måste kolla vad är klockan? Nu blir den är 38, men vi säger 30 då typ. Eller? Det blir jobbigt att säga 38. Okej, så nästa början ska jag ta 13:30. Oj. Det var lite kladdigt här, men det skiter. Man får se hur man vill när man äter börjar. Hur kan man inte tycka om det där? Man har ju fel på sina smaklökar om inte gillar den här. Alltså jag skojar inte. Okej, jag fick live donation av de här grabbarna nu. Man måste ju ge pengar till kungen. De här grabbarna, ja jag vet inte vad jag ska säga. Först kommer de att käka min burgare, bara supporta mig, så kommer jag med pengar. Jag vet inte, det här är ju så här, är ni säkra på det? Ja, hur fan? Är det helt under? Det känns så här konstigt. Live donation liksom. Ibland streamar man och folk donerar, ibland gör de det på BAP också. Ja men tack jättemycket. Ja. Tack som fan. Ha det bra grabbar. Ja, samma med er. All right, det har gått ungefär en timme nu. Klockan är 13:25 och jag åt den här början 13:33 tror jag var. Så det har gått en timme ganska exakt. Så jag tänker så här, jag beställer in en burgare nu, käkar den och samtidigt som när jag beställer in den här beställer jag in en annan burgare och sen går vi ut och tar en promenad. Och så äter vi den burgaren om ja, en timme efter. Förstår ni vad jag menar? Så vi tar en takeaway också. För då har vi tre burgare i oss. Ja, så det blir skit nice. Så nu beställer jag in den. Men nu kommer det bli en 100 grams burgare. Jag vill inte bli för mätt, för jag ska gymma sen också, det här, ja. Början har anlänt, jag fick en 100 grams burgare, jag bad bara om en 100 gram bacon och grejer på den här, och lök och sånt. Och det är sås. Nej, det här måste vara mer än 100 gram, eller? Tror du? Nej, det är 100 gram, det är 100 gram. Ja, jag hade velat bara en köttbit och bröd, så det är så här lätt att klämma, men nu är det så här. Jag tror inte jag blir mätt för det, fan jag vet om det inte börjar om någon. Okay. Ja. Mm, det är barbecue sway då, det är som du sa. Okej, så vi klämmer in här. Då är jag två burgare i mig. Då är det bara 10 kvar. Och det tror jag vi kommer klara. Alltså, tror du på mig då? Helt ärligt nu. Så jag tror att du skulle kunna käka typ 24 burgare. Alltså Daniel, ja men då är det liksom. Ja men jag menar alltså. Det här är ju som en 10 kokare. Det är ju som en, jag vet inte. Alltså jag skulle försöka kunna räkna ut kalorierna så här, men det är ju lätt över 10 000. Men det är nog 10 000 ganska exakt tror jag. Ja, skitsam, vi käkar upp den här, sen ses vi. Början är i kaggen just nu. Och jag kände det ändå nice, jag mår bra nu. Jag är två burgare mer, jag är 10 kvar. Jag kommer att greja det här. Jag tror det. Jag hoppas det. Pausa videon nu och kommentera i kommentarsfältet om jag kommer klara eller inte. Vad ni tror. I can feel it somewhere inside haunting. Like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating. Oh, and the air gets tight just breathing. I'm alone but I'm still feeling something missing. It's strange, I know. Varför jag beställer en 100 grams burgare? Jag ska käka en burgare varje timme i 12 timmar. Jag skulle väl beställa in en till 100 grams burgare. Jag vill inte vara din magsäck alltså. Du, alltså. Den är. Jag fixar en spillpåse sen också. Okej. Okay. Jag löser. Men inte någon bacon eller barbecue. Bara så här bröd, ost och kött. 100 gram. Vem är som Ali? Ingen. Ja, jag står här ute nu och lökar om lite. Ni vet jag så, Samuel är ju lök, guld, typ allt möjligt. Så det är skönt om man kan löka av sig lite. Så det är nice, jag sitter inne i över 2 timmar nu liksom. Och ja, jag vet inte, nu inväntar vi den tredje hamburgaren. Och då är uppe i 3 burgare. Sen så blir det nog en promenad, Daniel, en promenix. Jag tror det kan behövas. Så nu, den börjar vi ta med oss nu, den tar vi en takeaway. Och så måste vi vänta då, tills klockan blir 14:30 när vi tar den. För annars är det ju liksom, ja, det är varje timme liksom. Tredje början har vi här, alltså jag vet inte vad det är, men det är fett mycket folk här nu. Så det tog tid för mig att få den här början. Så nu har faktiskt klockan hunnit blivit 14:27. Vilket betyder att jag ska äta den här typ om 5 minuter innan. Eller typ nu nästan. Ja, halv, nej men om typ 5 minuter. Ja. Så det här är då min tredje burgare. Där är då. Nu fick jag faktiskt en 100 grammare med bara. Det är bröd, det är kött och ost. Jag bad om det. Jag vill inte ha massa barbecue och bacon och grejer. Så nu är det chill. Tjena grabbar. Kommer jag klara 12 hamburgare på 12 timmar? Oh, 12 hamburgare. Ja, det är min tredje just nu. Nej. Ja, lätt. Jo. Ja, men jag klarar det. Jag kommer klara det 100%. Alltså, kolla. Alla supportar mig. Det är fett nice. Ah, nice. Stundet. Så jag tänker så här. Jag ska äta den här början nu. Ta en liten promenad. Och sen så vet jag inte om vi drar tillbaka till BAP och käkar den fjärde början. Eller med typ käkar typ Donken eller något jävla annat. Det får vi se. Och sen så blir det gym tror jag. Det kommer bli jävligt fett. Nu kör vi. Tredje början. Är det där? Ja, det är tredje för fan. Fan, jag tror det var fjärde. Nu är jag uppe i 400 gram. För den första blir 200 gram. Ska vi se, jag tror vi fick en jävligt enkel börja här. Det fick vi. Det var det jag ville ha. Jag vill inte ha massa krimskrams. Det är
antal burgare och grammet man är ute efter. Alltså bacon och barbecue, det är ju bara, ja, nej, jag vet inte. Mm. Ej, vad gott det var. Det var en cheeseburger. Fan vad god. Tänkte säga smaka då, men det går inte. Vi är först då. Typen kom en minut. Kan vi äta upp den innan? Hinner vi innan en minut? Jag vet inte. Nej. Jag kommer få så här ont i magen och grejer. Jag kommer dina. Okej. Det här var betydligt enklare. Glömma den här då. Jag är hungrig. Jag kommer hinna. Annars måste jag hoppa fram till spåret. Jag klarar så här sen. Fan nice. En av sen. Nu kommer typen. Kolla, här kommer den. Där. Det där var fan 3 minuter. Det var inte 1 minut. Jag säger bara skål på den alltså. Aj fan. Vi är på väg till Tese nu. Därifrån ska vi promenera lite, tänker jag. Det här var jävligt att klämma just nu. Jag skulle kunna klämma en ny direkt nu. Men då ska jag nog må dåligt. Så promenera lite. Och sen äter vi en till om en timme. Kanske blir att gå tillbaka till vatten. Jag vet inte. Eller så blir det något annat, vi får se. Men det kan vara jävligt skönt att gå när man liksom käkar massa mat och grejer. Det är tips som fan. Till det som gör såhär calorie challenge eller burger eller grejer. Gå på lite promenader, nu har fan gått en timme nästan. Inte riktigt, eller jo, det har vi fan gjort. Klockan är så mycket som, vadå? 15.32, och jävlar, jag borde fan, jag ska käka en burger om typ. Ja, ah, men typ du egentligen, om typ 1 minut, 2 minuter. Och jag har fortfarande knockon kvar sen förut. Om jag öppnade för det gjorde jag. Jag har inte sippat på någonting. Okej, så det är dags för den fjärde början nu. Och nu kommer jag då till Max och käka en burger. För vi fann en bit från BAP. Jag hinner inte ta mig. Innan jag tar mig till BAP och fått min burger. Alltså det kommer ta typ 40 minuter. Så jag hinner inte det. Så vi måste då till Max som ligger precis här uppe vid Hötorget. Vi käkar en burger och det är minst 100 gram burger som gäller. Så vi får kolla vad de har. Jag vet inte om de har den som är exakt 100 gram. Vi kollar vad de har i alla fall. Fan är det här då? Vi tar med. Burgare. Okej, hur vet man hur mycket... En vanlig cheeseburgare, den har väl inte 100 gram kött på sig. Alltså vi får nästan klippa en frisk och burgare. Det står bara vad det innehåller, men det är inte hur mycket. Ja, det finns ju på luren. Det finns ju på luren. Kan man se? Okej, vi kan inte riktigt hitta hur många gram det är i en... I en burger där. Jag försökte kolla på luren och allting. Jag hittade inte någonstans. Jag tänkte såhär, jag åt en 200 gram i burger först. Vilket är egentligen 100 gram mer än... Alltså jag tänkte såhär, minst 100 gram per burger ska det vara. Så den första kompenserar ju lite egentligen. Så nu skulle jag kunna ta en helt... Om jag tar en cheeseburger. Jag tar en cheeseburger bara. Jag vet inte hur mycket... Jag vet inte hur mycket gram där köttet ligger på. Om det är någon som vet så får ni gärna kommentera på det. Jag har ingen aning. 80 gram kanske, jag vet inte. Men jag åt ju 200 gram på den första början. Så den kompenserar ju ut den början tycker jag. Tycker jag i alla fall. Jag tycker det är fair. Så vi ställer den här. Så får vi se vad den har. Erbjuda. Jag har bara grejer, nu kör vi. Okej. Okay. Vi rullar in på den här. Jag tror inte det här kan fan vara 100 gram, jag tror fan det. Aldrig, jag vet inte. Aldrig. Tror du inte det? Skitsamma, börjar som börjar. Vi käkar upp när vi börjar. Och så tycker jag att nu ska vi faktiskt ha gymmat. Så vi börjar gå mot gymmet nu tycker jag. Vi är där kanske 10 minuter om vi går. Så vi börjar rulla ner mot Kungsgatan så det blir skitbra. Bara som folk fattar att det här är real. Jag äter upp början. Nej. Mm. Bam. Det är ett 4 burgare. Svävar runt här inne nu, jag har inte gått på toa eller någonting. Jag har inte ens pissat, så den kan inte komma ut på något sätt. Inte spytt, ingenting. Så nu har jag då, vänta, jag äter 4 burgare, varav en var 200 gram. Så egentligen så har jag ett halvt kilo kött i mig just nu. Ungefär. Ja, eller jag vet inte vad den här låg på i gram, men skitsamma, vet du vad? Nu ska vi till gymmet, vi ska gymma lite, se, bara bränna lite kals. Och så kör vi igång helt enkelt. Fan, det här är en bra challenge, jag gillar den här. Fan vad god challenge, man bara. All right, du är på gymmet. Kolla som gäst oss. Tjena gänget. Jag låter helt död, jag har bara jättemycket pollen, det är därför. Vad hände igår då? Ja. Nej men det var ju lite fest också. Men det är ju mest pollen faktiskt. Det ska vi faktiskt inte. Hur går det med vita månaden? Vita månaden, det vad höll, vad det höll i 7 dagar. Vita veckan, vita veckan. Ja. Samma 20-bänk i alla fall. Vi kan gå över till Anja. Tjena, du, jag har fan haft en vit månad om någon. Skitsamma. Nu på gymmet. Och jag ska veta, jag tog ett toabesök precis. Så det kändes lite bättre efter det. V4 börjar som vilar i kaggen. Och jag tror vi ska ta inte nästa. Inte längre.
Vi ska köra lite bänk då. I was the life for the party tonight. I got a call saying we should hit the derby tonight. Black car, white pills, Bacardi and ice. A lot of girls, a lot of kush, so I thought it'd be nice. I was wrong, not a world spinning faster than I'm comprehending. My head's turning, I feel nauseous, not to mention. Wake up tomorrow morning with no recollection. But for now, I'm just stuck, what the fuck, so. Tell me what that stuff we did was. She kissed me on the cheek and said you only live once. I was never one for peer pressure. She said this'll make you feel better. Jag måste faktiskt säga att det känns helt okej idag. Lite så här bakaxeln känner jag lite så här halvstel. Men jag har inte värmt upp typ någonting. Jag körde 60 nu. Skulle jag smälla på 80. Kör typ 3-4 reps där. Jag tror vi kör en hunkar då faktiskt. Vad säger du om det? Låter jävligt bra. Det var länge sedan. 1, 2, 3, 4. Minns du? Ja, vad hände på den? Failen där. På den veckan. Stockholm Burgerfest. Ja, fin titel på den videon. Nej men vad fan. Vi smäller på en 10 på sidan där. Så får vi 80. Får vi kolla hur det går. Jag tror det kan gå jävligt bra. Jag slog i knä. Ja, okej, tur att man inte behöver knä när man kör bänkpress. Snyggt. Nej, men det här glömde jag ändå på upp hyfsat enkelt, måste jag säga. Eller vad, tyckte du såg enkelt ut? Såg det bra ut? Det gjorde typ bara 1-2 reps. Jag gjorde 3 eller 4. Ni som ser det, ni såg ju. Nej, 4. 2 var fan, okej, det var 3 min. Så man kör en på 90 först och sen slår man en 100. Jag tror det kan vara bra att göra det. 90 är på 10. Alltså det var någon som kommenterade på en video en gång. Ni körde typ 100. Det där var ju bara 80 kg. Man bara, ja, vad väger den här dagen? Vad väger den? Ja, den väger ju absolut inte 20. Nej. Den väger 0. Nej, men så stången väger 20 kg som ni kan se här. Nu har jag gått in, så du får gå in lite i skärmen också. Nej, men stången väger 20 kg och sen så har man ju då 3-10 här, det blir 30. 3 på andra sidan också. Vad blir 60 plus 20? 90. Nej. 60 plus 20. Mm, det är 80. Plus en 5 av varje sida, där har vi 90, ja, okej. 90. Kommer flyga upp? Ja, jag tror det. Ja, det var konstigt. Ja, det är inte Viberg. Nära Viberg, då passar det. Riktigt sett, du kör grej. Kör 110 på varje sida. Ja, det här ser ju liksom ut som att man... Jag vet inte vad. Ska som en världsrekord liksom, det är inte. 100 kg, jag såg faktiskt upp en 3 på det faktiskt nu i veckan. Kanske kan, ja, får se om vi klarar med en 3. Du får passa din jävel. Okej. Hunkarna blev lagt. 3-siffrigt. All right. 1-2. 1-2. Och nej, 1-2-2-1. Nej, men 1-2-1-2, det är ju FTS nej. Faktiskt. Tryck! Kom igen. Andning. En till. Tryck. En fjärde. Bra andning. Nej, kom inte gå, hjälp mig. En fjärde, jag skiter i. Tryck, en fjärde. Tryck. Alltså jag var starkare för 2 år sedan, lovar. Kör direkt. Det är inga konstigheter här. Vi fortsätter grindarna. 1, 2, 3, 4, vi kan räkna. 5, 6, 8 i alla fall. En till. Och mer om du orkar. En till. Jämna siffror. Ja, nu måste du göra 12. Eller inte. Hur många kg var det här? 80. Jag vilar inte sen 100 reps. Eller sen 100 kilo. Vi ska kriga på med lite hantar tänkte jag. Ska vi se, nu kör vi överbröst. Det är en viktig del av... Ja, den får man inte missa. Så vi smäller på 22,5 tror jag. De är ganska kalla faktiskt. Ligger oss här lite lätt. Och sen ska vi kunna klämma in en 10 reps hoppas jag. Ja. Snabbt upp. Långsamt ner, spänn muskeln på vägen ner. Vad ska man tänka på? Upp. Vad man ska tänka på? Kontakten, mind to muscle. Tänk på muskeln, sakta ner. Snabbt upp, sakta ner. Spänn muskeln, sakta upp. Jag tänker på muskeln, inget annat. Kom på att jag tänker på en hamburgare. Okej där. Det är fan jävligt bra kontakt. Och det här är ett stort tips jag vill ge alla. Tänk på muskeln ni kör. Det låter jättekonstigt när jag säger så. Men det är fett viktigt. Tänk på muskeln. Spänn muskeln. Och det viktigaste av allt. Det ni går så snabbt ni kan. Uppåt. Medan ni spänner muskeln. På vägen ner. Gå långsamt ner. Och
spänn muskeln på vägen ner. Då kommer du känna, då kommer du få kontakt. Kontakten ger er pump. Pumpen och den här kontakten och den där, när det bränner, det ger er träningsverk. Vet du vad det är? Och det ger er massa och styrka. Sen käkar ni mat, då kommer ni bygga. Då kommer ni bli stora. Inte som Rich Pan kanske, för han tar olagliga substanser. Men går den naturella vägen, naturliga vägen, ska ni se, det händer grejer. Nu är det cable flies. Här vi kör direkt på 25 kg. Så bara dundrar vi. Kör vi. Men lugn. Bam. Så. Det är inte stage 2. Ja, det, fan, det har fan blivit lite tyngre. Ja, tack ska du ha. Jaha, du tänkte på det? Okej, du tänkte på det. Nej, inte någon annan. King, ja. Jag är fucking konen. DJ. Dulle. Dulle. Du sitter och väntar på oss. Alltså hur länge du sitter och väntar på oss här? 50 minuter. 15? 50. Ja, jag tänkte väl vara. Jag har 10 minuter på mig innan jag ska käka en nybörjare. Ja, något sånt där. Du ska testa min nybörjare också. Jag ska testa en nybörjare. Aj! Ice on the wrist. Så Alpsig och Danne gick iväg och fotade lite. Jag och Julle ska då till BAP nu. Och jag ska checka en ny början om typ, jag tror typ 2-3 minuter. Så jag kanske blir typ en kvart sen med den. Skitsamma. Bara jag får med 12 burgare så har jag egentligen klarat det på 12 timmar. Men du ska testa min början också. Japp, ska jag. Ja. Hoppas den är god annars. Du åt min förra några gånger. Så just det, vet du, jag frågar skitmånga idag. De säger att min förra, alltså det här är bättre än min förra början. Jag kan förstå det. Alltså guacamole, det är uff. Det är avokadoröra, men okej, samma sak. Det är nästan samma sak, inte riktigt, men ja. En ny regplåt, kolla. Ny regplåt. Förlåt, du som har bilen och jag filmar där, men det finns en ny regplåt för de har tagit, alltså de vanliga regplåtarna har tagit slut ju. Så nu har de ju så här, vad heter det, bokstäver och sen två siffror och sen en bokstav till i slutet. Du är en jävla mupp. Jag är en mupp. Du är fan. Fan, jag försöker hitta något här omkring. Dulle. Ja. Dulle. Ja. Du kan inte cykla. Okej, det är så här. Det tog lite längre tid på gymmet och på BAP här märkte jag nu att alltså det är sjukt fullt på BAP. Vi väntar på de här börjarna skitlänge. De har fått sitt. Du ska just det. Har du testat min börja nu? Ja. Vad tyckte du? Det var fan bra. Jag råkade äta lite papper först. så då var den inte jättegod. För okay. Papper är inte så gott, men alltså den är ju mycket fräschare och det är mycket roligare än tidigare. Den var ju liksom, förra var ju så här, det var ju klassisk burgare. Den här är lite mer speciell, det är lite mer karaktär. Karaktär? Aromer. Lite mer karaktär i grejerna. Okej, okay. Det jag tänkte säga, det tog sjukt lång tid för att börja. Och det har faktiskt hunnit gått 2 timmar, ungefär en timme och 40-50 minuter sen jag tog början på max. Så det jag då gör nu, det är att jag tar 2 stycken börjar nu direkt här istället. Så vi glider upp på, maxbörjan var nummer 3 va? Fem. Så det blir 4 och 5. Så vi har käkat 5 börjar nu efter det här. Och det är det vi får göra, så får jag göra helt enkelt. Och jag ber om ursäkt för det, men det tog, jag visste inte att det skulle ta så lång tid på BAP. Alltså vi har suttit här i, ja, det är nästan en timme nu tror jag. Ja, närmare en timme. Så tyvärr blev det så, men bara jag får i mig 12 börjare på 12 timmar så har jag gjort det egentligen. Och det är det själva challengen är. Ja, sen vart det inte. Ja, skitsamma, vi slaktar den här, bam, får vi se hur det går. Så nylla alltså, riktigt nylla. Det är bra. Det här är grejer. Det här var jävligt bra. Ja, Daniel satt såhär innan han var på BAP i morse. Han bara, alltså jag vet exakt hur du ser reaktion. Alltså det här var jävligt bra. Så sa du exakt sådär. Ja, men vi ses när vi har slaktat lite. Nu, fan, det är, fan, jag är lite hungrig nu alltså. Var det en bra början? Det var riktigt bra början. Det är en like. Vad säger ni? Like, en tumme upp. Tumme upp. Självfallet. Dunder. Vet du vad? Jag är inne på min 4:e början nu. Jäklar. För idag. Jag ska äta 12 stycken. Vad tror du om det? Jag såg ju på storyn. Ja. 12 stycken sådana. Alltså det blir bara 100 grammare. Ha det bra. Tjena. Okej. Jag har smält i den första början här nu. Bam. Mm. Så jag rullar över på nummer dos. Direkt. Är det uno dos? Ja, det är 2. Ja, 2. Exakt. Jag har gått på spanska. 4 år. Ja. Och kan inte räkna till 2. Samuel skrev på sitt prov i 9:an. När man skulle skriva om sitt liv. Mi amo Samuel. Hola tengo Samuel! Nej, hola tengo Samuel! Mi amo... Vad fan var det? Nej, jag skrev inget mer. Mi amo betyder... Jag heter. Jag heter Samuel.
min mamma, min pappa och Theo då. Ni kan ju gissa vad jag fick för betyg på det här provet i alla fall. Om du är i Spanien. Den du behöver säga på spanska. Hola. Habla ingles. Ja. Om de säger si, då är det bara börja prata engelska. Det är den enda spanskan de behöver. Säger de no, då går det därifrån. Sista tuggan här på andra början. Femte blir det. Jag tror vi är de första som sitter här ute och käkar i år. Vi har ju trots allt lite värme där uppe, men det är nice. När vi fem börjar i kagen. Ja, nej, men jag tror på det här. Jag tror verkligen på det här. Det känns jättebra i kagen. Jag tänkte börja rulla hemåt nu, men innan jag drar kommer jag beställa med mig två burgare. Så jag kan käka en på vägen, för jag ska käka en till burgare faktiskt om 45 minuter ungefär. Så det kommer typ bara precis när jag kommit hem, så då kan jag ta den direkt. Sen kan jag vänta en timme. Det är krig. Bam! Vi har lite takeaway här. Vi har två V2 burgers till, för Alpsig och Jula var lite hungriga. Jag har två till 100 grammare, så det är skitsnyggt. Och jag ska faktiskt käka den här typ redan nu om en kvart. Och då är vi inne på sjätte början, vilket nice. Vi ska in på Hemköp där, Östermalmshallarna. Alltså det är så... Sveriges bästa Hemköp. Nu är det jävligt ljust, men där har vi den. Där har vi den. Vi ska in på Hemköp nu. Och handla lite ingredienser så vi kan göra lite börja hemma. För nu ska vi dra hem till mig. Du ska till Uppsala. Jag ska till Uppsala. Och kring runt det där. Så ja, men jag ska dra hem till mig. Och så kommer vi behöva steka. Eller nej, fan, det känns så fel. Jag ska se, kolla om vi kan grilla. Förmodligen grilla de sista hamburgarna. Så jag kommer upp i 12 stycken. Så då behöver vi lite kött och lite saltpeppar och bröd och allt möjligt. Så vi drar in och handlar lite grejer. Så det blir skitnice. Två sådana här blir det. Jag behöver fem bröd. Men det ligger bara fyra i ett paket. Så det fick bli två paket. De har inte IK så här. Vi är på Hemköp. Så jag tänker det får väl bli någon sån här variant tror jag. Någon Mexican hot and spicy. Ska man köra? Ja, det, nej det låter läskigt. Du behöver lite bacon. Nej, jag behöver inte ha bacon. Eller ska jag köra den här? Den här funkar faktiskt. Jag körde jobb med den här jobbet senast. Det gick ändå bra. Jag kör på den. Och sen nu behöver jag egentligen bara kött. Sen har jag min burgare. För jag ska bara ha... Ja, det är en burgare i timmen. Ja. Det behöver inte vara någon bacon och massa ostar. Det behöver inte vara något fint liksom. Nej, det är burgare som burgare. Kött och bröd. Ost, det är det som är en burgare. Åh, fan vilken stöd jag fick. Hör du? Men den är ju kyckling död. Hallå, varför står det kyckling lever här? Den är ju kyckling död. Nej, vad sjuka ni är alltså. Och det finns ju då blandfärs vanlig ekologisk. Och jag tänker på miljön och... Det där blir dina fem burgare då. Ja, det blir det ju för fan. Det räcker med 500 gram. Det blir skitbra. Skitbra. En like på den. Nu rullar du hem till mig. Du ska åka tåg. Ja, du ska åka tåg för första gången i mitt liv. Du har fyra stationer på dig att äta en hamburgare. Smack it. Det här är då sjätte början. Alltså jag tänkte bara, det här blir ju en typ calorie challenge. Ja, det är lätt över 10k. Ja. Och ja, man märker att den här har varit lite så här lite degig nu sen för man har när har varit i folie ett tag. Men det går, så jag gillar det här. Det är nice. Hej. I'm sorry, det är en challenge, jag måste kunna äta mina burgare. Ja. Jag är ledsen då. En station äter upp den på. Det är ju snabbare än vad man får ut pengarna på kasino. Om du har sett de där reklamerna. De bara, Och någon nocco på sånt tid, det går så mycket lättare. Dyka. Jag har ingen nocco på mig. Nu kör vi. En station. Det är kvar till TC. Och sina sväljer innan tåget härifrån. Svälj Samuel. Det blir kvar till TC. Fan det som är. Där lämnar vi TC, grattis. Hur känns det? Som vanligt. Ja, challenge. Vi går hand i hand, som handen i handsken. Prova det, jag torskar typ. 90% av alla challenge. Okej, vi är hemma nu och... Alltså... jag vet inte, hur ska vi förklara det här? Jag vet inte riktigt. Jag har en jättebra modell här som kommer förklara allt det här. Det är tyvärr inget Excel-ark i år. Eller den här gången. Nu är det gamla goda tider. Ni ser ett stort frågetecken här, ja. Det har tyvärr inte hänt någonting med de tiderna. Okej. För vi slängde en hamburgare på bussen. Okej, så här var det. Vi tog med... När vi gick från Batmu i slutet här, då tog jag med mig två... stycken takeaway. En åt jag på tunnelbanan och det var nog den senaste jag åt som ni har sett. Och sen hade jag en till burgare i påsen där som jag skulle käka nu direkt när jag kom hem. För det har gått typ en timme sedan jag var satt på tuben. Och vi slängde påsen. Vi var så här, vi tittade ner den, vi bara, men det här är ju bara skräp. Och så bara, men vi slänger den på bussen. Ja, jag trodde, jag vet inte vad jag tänkte, jag glömde bort att det var en till burgare där. Och du måste också gjort. Ja, vi bara, fan det här är ju bara skräp och slängde det. Men du slängde den, kände inte att den vägde lite? Nej, det var ju bara 100 gram så. Det var ju bara 100 gram, ja, det var inte mycket. Ja, det är svårt att känna, men va? Ja, så vi har slängt en burgare. Ja, det här sagde jag, och jag ligger efter i tiden. Vi har kött hemma, vi har kött hemma. Det här är grejen, jag köpte idag 500 gram. Och jag är då, vet du hur många burgare är på? 6 stycken. Jag har gjort hälften bara. Ja, nu blir det en challenge på riktigt där. Klockan är 20:31. Alltså jag ska egentligen ligga på 9. Jag ska ligga på 9 stycken.
Alltså fy fan. Okej, okej, välkommen till Samuels hamburgerskola. Nu är det så att vi har bråttom. Tyvärr blir inte grillen, det blir inte vevet, för den står utomhus. Och det är 0 grader. Det är minusgrad faktiskt, en minus. Jävligt kallt ute, det är mörkt ute också. Och jag måste tvätta grillgallet igen. Vi hinner inte det, vi har... Det är tids... vad säger man? Klockan tickar. Ja, klockan tickar alltså. Tick-tack, tick. Tick-tock. Okej, så vi kör två här samtidigt. Det blir 500 gram kött, vi ska kinga här helt enkelt. Och nu kör jag den här varianten. Fick jag företagspresent, så tackar mjukast för den. Och då ska vi då kunna forma bra här. Nu har vi inte Joppe med oss, så vi får se om vi klarar det här. Alltså gymoutfiten är fortfarande på. Jag hinner inte byta om. 1, 2, 3, 4, 5 här. Ja, nu räknar vi rätt på någonting i alla fall. Det gör vi. Fan alltså, att jag slängde en bappburk. Du, eller ja, jag kan ta på mig den också. Ja, eller det var nog mest mitt fel kanske. Ja, nej, men jag tänkte inte heller på det. Alltså hade jag vetat det, eller ja, hade ju sagt till. Men jag tänkte inte alls. Jag var helt lost på. Jag bara, okej, okay, nu så där kan det gå, damer och herrar. Om ni köper en burgare och sitter där på bussen, kolla en extra gång. Jag har tittat händerna. Jag tror inte att jag är en snusgubbe. En snusgubbe, för det är jag inte. Det här, nu är det bra att man går på gym, för då klarar man ju av det. Sådär, perfekt. Men smöret kingar runt lite här då. Fan, jag känner så att jag kommer fejla den här challengen. Så här, tack så mycket. Nej. Nu är jag lite trasig här, men vi limmar det så här med lite ost. Det blir skitbra. Oh no! Hello man, what's going on? Fan är djureskog, vem fan är han? Jag gillar att det hänger ut här, så vi fick inte komma på hans hamburg-event. Alla börjar ju på här, och det är full rulle här. Det är... ja. Den här har mest blod i sig, ska vi se här. Oj, fan. Oj, nu vart det... Frånkalas här. Köttet är full rulle här. Vi har bröd här. Osten här, redo. Pengavalutan. Ja, ni som vet, ni vet. Och jag kom på att jag har fan lovat att jag ska streama CS idag. Så det ska vi också göra. Det ska vi också göra. Och vi ska damma också. Nej, nu blev det hetsigt alltså. Det är mycket nu. Det är jävligt mycket nu. Jag har faktiskt sett den här i godkänd. Ja, men den var fin. Den är faktiskt riktigt fin. Smäller vi på där. Ingen dressing, ingenting känner jag. Oj, jävlar, är det så? Vi ska ha den så simpel som möjligt, alltså väldigt, väldigt enkelt. Simpel med en etta på i. Ja, då blir man en CS-spelare. Ja, nu är det full rulle här, nu blir det fräckta på oss. Nu måste jag prata väldigt högt här. Vi ligger på de sista två riksdalerna på början helt enkelt. En krona där, en krona där. Men de förvandlas ju helt plötsligt från en krona till, ja, mer kronor. Eftersom man skapar ju då en hamburgare. En hamburgare kostar inte en krona, men det gör ju en ost. Kanske. 5 plus 6 blir däremot inte 12, men... Nej, jag är, hur många? Jag är på 6 stycken nu, eller hur? Ja. Och sen äter jag 5, då är jag på 11. Men jag kommer inte äta alla nu, för fan. Jag, hur många ska jag äta nu? 3, va? Någonting. Ja. Vi räknar ut. Vi ser det på pappret där borta. Nu är de klara här. Okej, nu ska vi se. Jag ska vara på 7, 18, 30. Då ska jag äta min sjunde, och det så har jag inte. Du ska äta 3 stycken nu. Jag ska äta 3 stycken. Och så ska jag äta en till om 40. Ja. Och då är vi tillbaka på banan med Minecraft. Exakt, så jag ska käka 3 nu och sen en till om 40. Vi sätter upp kameran så får ni se, jag försöker trycka in mig några. Nu kör vi då, vi får se, jag tror jag kommer vara skitvarmt. Alltså det här luktar inte jättegott. Jag vet inte vad det är, bröden. Nej, jag vet inte, fan alltså. Vad är det med bröden? Jag luktar inte gott alls. Vad var det för bröd? Jag tog bara någonting, jag vet inte, fan. Bra stekta måste jag ändå säga. Ja, det var ju fin yta. Ja, det var lite yta insida. Ja, och det var den som räknas. Ja. Nu kan man ändå säga att jävlar, så här, perfekt tugga verkligen. 1830 är på G. 1830 är på G. Så den kan du ju halvt skriva in. Jag är liksom inne på en tugga. Alltså ska jag äta 3 stycken nu. Fan. Jag drack hela den här. Nästan. Från här på ner. Ja, här skramlar den nu. Med vatten för typ en minut så här. På typ 2 sekunder. Ja, det är inte bra. För jag blir tillfälligt mättad av vattnet. Jag bara säger att törst det för allt salt och kött från ja, idag. Det här är typ jobbigare än en kalorkänsla, skulle jag säga. Eller jag vet inte, det beror på hur mycket kalorier man käkar såklart. Men alltså det är såhär, käka samma grejer hela tiden. Alltså samma sak, det är så jävla jobbigt. En smakbrytare skulle jag behöva ha nu. Typ äta 6 stycken spice avokado idag. Nej. Ja, jag vet inte, det är jobbigt, det är riktigt jobbigt. Nu tror jag att jag är uppe i 10 stycken. 8. Jaha, just det, fan. Ja, det skulle bli 11 med den där. Ja. Åh, helvete.
Nu har jag snart krigat lite mer om det här. Det här är svårt. Det här är faktiskt riktigt svårt. Och ja, det här måste ju vara över 10 kok kväll när jag är klar. Det måste vara det. Oh, hur fan måste gå vägen med sen alltså. Kan du bara prova att jag har käkat de här tre? Ja, så det har ju tagit, klockan är 21.08 då. Ja, som ni ser där. Så det, den här början har tagit 10 minuter typ. Ja, det är svårt, det är jävligt svårt. Jag får se när jag tar nästa. Alltså, det är de där två och sen måste jag göra en till. Så nu är jag uppe i 9 va, med den här. Och för fan, det är så svårt att säga. Det går inte. Ja. Det var Matt Stoney, då var King av vatten. Mm. Eller vad har han? Han har ju typ exakt samma mugg. Har han blå? Men jag tror det. Ah. Okej, okay, sådär. Det är 9 börjar. 9 börjar slaga i idag. Kung är du. Nu vilar jag lite. Och sen, jag tror jag ska streama lite nu tänkte jag. Lite CSGO för det jag lovat att jag ska göra idag. Och sen smäller jag nog i mig en av de här. Jag väntar nog till 45 kanske någon gång där. Så blir det lite lättare. Låter kaggen. Kanske att du menar så streamar så du inte tänker så mycket på att just det. Ja, exakt. Ta en tugga varannan runda liksom. Vad vet jag. Ses vi i datorn. Ah, det var hon! Okej, okej, damer och herrar, klockan är 21.59 nu. Vi torskar rundan. Ja, vi torskar rundan. Men vi fick planta, det var ekon då. Okej, klockan är 21.59 nu. Det är dags för den, ni vet, jag streamar, det är det. Jag vill inte nämna vilken börjar det här. Här är så på skärmen just nu, det är dags för det här numret av hamburgare, exakt. Jag måste lira här nu börjar ju rundan liksom. Så alltså, om du kingar ner och hämtar en burgare, mikrar, ta en, du vet vad vi har tallrikar va? Ja. Ja, ställ den på en sån tallrik och mikrar den lite grann. Du vet ungefär hur mikron fungerar för det. Det var pillar lite. Grabbar, kan vi ta en timeout? Jag måste käka min hamburgare. Ja, så. Om ni också skriver paus i chatten så vore det jättebra. Nu är det dags att börja. Det är en våt rackare. Ja, det här är en riktigt våt rackare. Jag tror inte ni vill... Det här är ganska... Det är ganska snuskigt. Dra så här. Visst, det var ganska snuskigt va? Ja. Man ser på kameran, jag trycker in. Ja. Ovan. Ja, vi har ganska lite tid på oss här. Timeout är bara, inte alls, 30 sekunder kvar. Fy fan, nu vart man riktigt flottig. Ja, jag tror inte jag kommer in och äta upp den här tills matchen börjar igen. Men vi äter lite under gamets gång. Det är skönt med lite bränt här. Det här. Lite crust. Fy fan! Ej, vad sjukt den är! Och fy fan! Vad det smakar skit! Fy fan! Fy fan. Ja, okej. Vi har spelat den typ uppe. Streamen är ju liksom ett levande bevis på att den kommer... Jag inte äter upp den. Att Alpsyn inte äter upp den eller att jag svänger eller något där. Jag vill fan inte äta upp den. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte någon skulle... Ja, kanske någon som är jävligt hungrig bara, men ingen annan tror jag. Grabbar, vi måste ha en till timeout. Jo, vi måste ha en till timeout. Jag kissar på mig. Vill bara lite vatten. Kolla webcamen. Kaken till er. Fan, alltså först så här tappa. Först tappade jag det, och så bara räddade jag den så här, och så bara bam, och så bara flög ut igen. Alltså på till Sur och Durandal. Och fan, jag måste byta brallor alltså. Vi är live med sista matbiten. Sista matbiten nu. De här räknas inte, jag är brända. Jag vet inte vad jag. Ost, typ. Jag vet inte vad jag är. Nytt glas vatten. Spela inte och drick vatten bredvid. Då kan det bli så här. Jag klatschar precis en runda också. Okej, alltså. Nu är det inte många börjar kvar. Jag hann inte köpa en. Alltså, lallar de eller. Nu har det gått en timme. Klockan är 23.09. Ja, nu är det dags att ta börja. Jag skiter i. Streamen hör allting, men de får fan höra. Nu är det dags att ta börja nummer 11. Nummer 11, streamen, hörde ni? Ja, börja nummer 11. Sen är det, alltså, det är två börjar kvar, alltså. Så det är fett som fan. Nu känner jag faktiskt att den här början kommer att bli ner ganska enkelt. Streamen, de har koll på att... Ja, det är en börjare timme här nu. Och jag har ju lyckats komma tillbaka på banan liksom. Så nu streamer här, de kan ju vinka lite här. Där har vi dem, de skriver: hej YouTube, känner YouTube, YT gang, jävla fett. Och skriver någon också, ja det kan man ju kalla mig vad som helst. Det är mycket burgare, det är mycket ost idag, absolut. Det ska man inte sticka under stolen med. Men vem bryr sig, du springer och hämtar den 11:e början, yes. Jag äter. Du äter, jag äter. Sen får vi se hur vi löser sista början. Ja just det, vi har ju bara en kvar nu så här färdig. Ja. Sista början kanske blir något mäck med. Jag vet inte, vi löser något, det blir skitbra. Vad händer? Näst sista början är live, den är för jävlig. Du måste dra om typ 10 minuter. Så ja. Jag kommer behöva göra sista början själv. 30. Ja, under 30. Under 30, splinker som spaghetti. Jag har fortfarande inte CSGMR, så 14-12 med den. Jag har käkat halva början nu. Jag ska säga att det här är inte lätt, jag har ett glas vatten där. Men det, eller ja, det är...
det är inte vatten i det längre, så det är tråkigt. Det sitter och livear, som jag sa innan. Jag sitter och degar sönder. God chatt här, som skriver lite roliga grejer. De skriver chatt till YouTube. Jag vet inte om de vill prata med YouTube. Så fort man håller en kamera, då blir det så här: tja YouTube. Men när jag bara sitter här, då är det inte så här: tja Samuel. YouTube är en jävla gud, för får inte jag den uppskatt. Jag ska bara. Yo, hallå. Game är slut. Vi fick en vinst. Nu ser ni inte det, men jag vann, jag lovar. Två matcher, ja, nice, som fan. Det här är kvar i början. Kall, torr, ingen vatten till någonting. Jag tycker jag ting. Så kan det tom. Den är tom och du ser alla. Och nu är det bara en burgare kvar. Sen är jag fan konungen. Och jävlar vad jag håller schemat. Ser ni vad klockan är? 23.30. Oh shit. Det är helt sjukt. Ja, jävlar vad jag tajmar bra. Hur fan är det som är noll? Jag började klockan 12.30. Och jag skulle köra till 00.30. Då har det gått 12 timmar. Som en timme. Då ska jag ha ätit klart den sista. Jag måste ha dammat den 12:e början. Innan 00.30. Alright, nu blir det dags att göra sista hamburgaren. Jag trodde faktiskt aldrig jag skulle klara den här kärnan. 00, det där kanske ser bättre. 00. Ja. 00.01 ska det väl vara. Förstår du? 001. Ja, skitsamma. Om en halvtimme ska sista början vara nere i kaggen. Tänk att jag har då. Alltså. Ja, jag vet inte hur mycket kalorier det är. Jag vet inte. Alltså jag vet inte. Det är, jag gissar på över 10 000 eller typ 10 000 ganska exakt. Men jag vet att det lär bli över 1,2 kilo kött. Det är det ju, för fan. Ja, det lär bli 1,3 kilo nästan. Med tanke på maxbörjan var inte riktigt 100 eller 100 gram. Men den första början var 200 gram. Så ja, det blir någonting där, skitsamma. Ja, vi steker den sista hamburgaren. Okej, så är det då sista hamburgaren. Och här ser ni många gram. Det är då fyra stycken 113 grammare burgare i den här. Så jag kommer ta en sån. Så det är... En är då 113 gram, alltså lite mer än 100 gram. Så ni inte tror att det är när jag har så här mindre eller så här 80 gram eller någonting. Bara. Oj, det där var ganska onödigt jag gjorde. Nu bända grejer och den behöver klar. Jag vet inte, jag tror, ja. Jo men det tror jag. Ja det är bara, det är kött och ost och det är bröd, det är väl inget mer annat. Sådär damer, nu är dags. Sista början, klockan är 00.17. Och ja, målet är ju att smälla i sina innan 30. 00.30, och det ska vi kunna göra. Skål säger jag. Fy fan alltså, det är helt sjukt. Alltså, ja. Mm. Det är lite bacon invävat. Eller inmalat kanske man säger. På burgarspråket. Bacon i det här köttet. Vilket smakar lite godare. Så det blir en annan typ av burgarsmak faktiskt på den här. Det var jättegott. Nu är det final också, by the way. Så, shoutout till Alex för den här. Fick den som donation en gång faktiskt. Kör vi, final. Finalburgaren. Då är lampan på. Okej, okay, nice. Två tuggor kvar tror jag. Det var nice. Jag har inte ätit något annat än hamburgare på 24 timmar. Mm, 24 timmar, jag hade rätt. Senast jag åt något annat, det var klockan 19.00 igår på kvällen. Och nu pratar vi med maten, men jag bryr mig inte. Okej. Ändå. Nu är det jävligt kvar. Sen är vi mål. Skål. Vart det flottigt, men bryr sig. I mål! Yes! Äntligen en challenge jag kunde klara av. Kagger mål. Och jävlar vad fan den slock nu. Och jävlar nu, okej. Helvete nu. Nu slog det fan till som en liten bomb. All right allihopa. Klockan är 00.25. 1% på luren kvar. Jag vet inte om ni ser. Jag tror ni ser det. Ja. Jag klarar challengen! Yes! Okej. Ja, det känns jävligt nice. Jag brukar inte klara många challenges. Jag har klarat challenge, jag failar challenge. Jag tror fan jag har inte klarat majoriteten av dem. Men skitsamma, idag gjorde vi fan det. Nice. Jag har då käkat 12 burgare på 12 timmar. Under 12 timmar, om jag ska vara exakt. Några minuter. Ja, det känns ändå jävligt nice. Och, ja, det känns fett. Det känns jävligt fett. Jag vet inte vad det är, men det är nice. Idag käkade jag väldigt mycket på stället som heter Bob Burgers and Pastrami. Jag tror ni har hört det 1000 gånger. Men om det är någon ny som inte har hört talas om stället, så är det då en hyfsat nyöppnad hamburgerrestaurang som ligger på Östermalm här i Stockholm. Och jag har min egna burgare där just nu i 10 dagar, ja 9 dagar eftersom nu har det gått en dag. Burgaren heter V2 Burgare, eller V2 Burger, vad du vill säga. Veckans burgare ligger under menyn. Den hittar den där i 10 dagar. Den är
väldigt god, jag diggar den som fan. Det är massa godheter på början helt enkelt. Och har ni vägarna förbi Stockholm eller Östermalm och är sugen på en burgare, glid jättegärna förbi BAP, B-A-P. Och testa med nya burgare, och så får ni jättegärna insatera mig vad ni tycker, om ni har mig på Snapchat och bara skicka en bild eller DM och bara jättegärna tagga mig om ni lägger upp någonting på någon story eller vad fan det kan vara. Jag läser och repostar liksom det ni skickar till mig angående min burgare, för det är fett kul, jag tycker bara skitkul. Just ett stort tack till alla som var idag när jag släppte burgare, alltså det var sjukt många som var där och käkade burgaren. Mycket mer folk än förra gången tror jag, jag tror faktiskt det. Och fett nice kommentarer, alltså det var alla diggade den, alltså folk tyckte de var fett nice. Och jag blir verkligen fett glad när ni säger så, på riktigt, det är uppskattat. Som fan. Jag tycker burgare och mat och allt sånt där, jag tycker det är skitkul. Jag tycker det är verkligen asnice att experimentera med och liksom hitta nya nice grejer liksom. Jag tycker det är fett kul. Och sen att kunna släppa min egna burgare på en, alltså jag ska inte, typ Stockholms bästa hamburgerrestaurang, känns jävligt fett det med. Och ja, det är bara allmänt nice att ni kan komma ut och testa den också, allting, och käka den hur mycket ni vill. Det är fett som fan. Så verkligen stort tack till BAP, och jag gör det här i samarbete med BAP också, det får ni inte glömma. Så det är stort tack till BAP, Burgers & Pastrami. Utan dem skulle inte gått, och utan er så är jag ingen King Kong. Går det ihop ens? Jag vet inte. Annars vet jag inte vad det finns mer att säga. Typ, följ mig på Instagram, SamperV2. In och likea premiäret så kanske jag gör detsamma på dig. Ja, ska vi köra? Vi kör en follow for follow. Let's go! Alltså, fun fact. Jag hade legit follow for follow i min bio när jag startade min Instagram. Ja, min SamperV2 för Instagram. Jag hade det typ upp till 1000 följare kanske. Fy fan, det är pinsamt. Ja, det funkar faktiskt. Man gärna mycket följare på det. Glöm inte likea premiär på kanalen också. Eller ja, like.